Tjena, välkommen till Övrigt Loss, den svenska ölkanalen. Nu ska vi testa någonting här. Jag har en rackare. Ja, ni ser ju, det är Omnipollos tratten. Den heter ju inte tratten, men det är en mun och det är en tratt. Så då säger man det. Den heter Kareem. Kareem, jag vet inte. Bestäm själva hur uttalet är, jag vet inte. Och man får heller inte säga Omnipollo. Jag tycker det, därför säger jag det. Jag vet att det ska heta Omnipollo, men jag tänker inte vara så bajsnödig. Och det där vet ni sedan gammalt. Så är det, här, gapa stort och se glad ut. Det är en Bourbon Barrel Aged Imperial Toasted Coconut Vanilla Bean Stout. Och jag har läst en del, den är inte tokny nu och den kommer inte komma jättefort efter att jag testar den här. Den har stått i kylen, men jag tog fram den och så ställde jag den i värmen. Men värmen har kommit ganska topp, så flaskan är varm lite här uppe, men lite svalare här nere. Men jag tror att det blir bra. Det jag tänker är att jag har läst en del i ölgrupperna om den här. Jag är ju sen på bollen, några veckor, men jag har läst i ölgrupperna att det är 5er och 4,9 här. Så jag har, ja, dels köpte jag den, så jag bara, jag läste på den, så jag bara, nej, jag måste ha en. Och jag har läst 4,9 och 5,0. Så vi har väldigt höga förväntningar här. Det är 5 potential här, det kan jag säga. 14%, 111 kronor kostar den på Systembolaget. Tråkig svart kapsyl. Häll upp lite till att börja med. Får vi lite skum eller? Lite grann, men ganska stilla. Ganska stilla. Omnipollo, de har ju sitt i kyrkan i Sundbyberg. Den här är tydligen bryggd på Duggis. Oj, det luktar typ kära här. Den här är mäktig. Punkt slut. Det är en collab med Bottle Logic och Moxa Brewing. Och bryggd på Duggis. Vi har kaffe, vi har kära, vi har fyll, eller boom är vad vi har. Kraftiga chokladtoner, gott, trevligt doftare, men det doftar också den här mörka käran som kan ta över ibland. Om den gör det, då blir det, kan det bli för mycket. Och det vill jag tyvärr inte. 14%, ja, det är mycket. Men om smaken tar upp det, då kan det bli balanserat, absolut. Jag har inte mörk choklad, inte den bittra chokladen. Vi har mörkbottenkäran, är det ett ord. Sen har vi lite ljus choklad här. Nej, men alltså, jag testar. Jag har hört 4,9, jag har hört 4,5. Jag hade förväntningar. När jag doftar, då sänks de lite. Vi testar. Hej! Först och främst den aromen jag kände, som jag tyckte var liksom kära och botten och kunde bli jobbig. Den finns inte alls i smakprofilen. Det kan vi utesluta, det var doften. Maffig, choklad, sötma. Tempen är perfekt. Ska vi läsa igen? För mig, den är god, det är inget problem. Men jag tycker inte vi är uppe i femma segmentet här.
Bourbon barrel, absolut, du känner styrkan och kanske fatet, ja okej, ja. Aged imperial with toasted coconut vanilla bean stout. Bourbon kan ju bli vast, vilket jag tycker. Bourbon är ju billigaste faten, det är därför alla lagrar på dem, för att det ska låta pretto. Toasted coconut försvinner väldigt lätt gärna. Vanilla bean, du måste ha jättemycket. Och dessutom kommer ju inte vanilj i bönor, om man ska vara på det viset. Men ja. Nej, men vet ni, den är inte... Det är jättegott. Men... kokosnöten kommer inte fram på det här viset, vilket är svårt. Vaniljen, sublimt. Bourbon kan bli vast. Det är sådär. Det blir... missförstå mig rätt när jag säger blaha, blaha. Men det blir för tungt av alltihopa. Vi vet vad Omnipolo kan göra. Och nu tillsammans med liksom två andra. Nej, men den kommer inte hela vägen. Alltså intentionsen är good. Men vi kommer inte hela vägen. Det gör vi inte. Tempen är perfekt. Ja, nej, men vi hade fem potential, men det är inte en femma. Anklappsnittet ligger på 4,43, vilket är helt sinnessjukt högt. 4020 ratings när jag researchade. Den är krämen är god. Vi hade velat haft lite mer skum. Och när de säger så där, vi hade behövt... Det hade behövt vara tydligare. Det blir lite för... Bra balans, men det blir... Nej, men vi kan inte leverera en femma. Jag hade fem intentions och vi kommer inte upp i det. Så är det. Jag kan läsa lite om det. Jag har en jättelång engelsk pretto-text. Jag vet inte ens om jag kommer läsa den. Men jag ska sätta ett betyg först. 14, men för fattigt av allt där de säger. Är det ungefär så? Ja, det är det. Precis så är det. Artepsnittet 4,43. 4,43. Är det en 4,5? Jag tycker inte det. Vi har ändå pröjsat 111 spänn för den. Och jag vet vad de kan göra. Om vi hade kunnat köpt en Omnipolo Noa, för de har gått upp när de kostar 50 spänn förut, men nu kostar de, jag vet inte, 60-65 spänn kostar de nu. Hade jag köpt två Omnipolo Noa och njutit mer än vad jag gjort av den här? Ja, det hade jag nog faktiskt. Det hade jag. Vi har absolut en större smakdimension, men priset är inte rimligt i jämförelse med den. Så är det. Och med det sagt så sätter vi ett betyg på... Nej, men jag är så... sur. Jag är inte sur, den är god. Nej, men jag sätter en 4 här. Thank you.